Jag tycker att Eva blir så här grinig om vi inte ligger med varandra. Hur mycket ligger ni? Ja, kan det bli så? 2 gånger i månaden kanske. 2 gånger i månaden? Ja. Är du inte klok? Jo. Det är klart om du blir grinig. Hur ofta ligger ni då? Varje dag. Nej. Självklart varje dag. Nej. Jo. Men kanske inte jag är sugen, men då får man ju kämpa lite. Ja. Kan ju inte låta henne liksom leva i någon jävla sandöken. Kom igen nu för fan, Johan. Ja. Ge henne det hon vill ha, annars kommer hon ju lämna dig. Nej, men det orkar. Nej. Då får ni sälja huset och så får du liksom flytta till någon förortslägenhet. Ja. Och så. Nej. Så kommer du träffa någon ny brud. Hon kommer vara mycket yngre. Ja. Då blir det knulla hela tiden, det kan jag lova dig. Ja. Plus att du behöver köra PT 8 dagar i veckan för att hålla formen. Jag absolut inte. Nej, precis. Vet du vad? Nu ska du få ett tips av mig. Ja. Är ni lediga helgen? Ja. Perfekt, ta in på hotell. Ja, som i Stockholm. Ja, visst. Ta ett lyxigt rum med badkar. Och så badar ni med champagne och tända ljus. Och sen så knullar ni. Sen går ni ner i restaurangen, käkar lite, går upp, knullar. Sover. Vaknar på morgonen, knullar. Går ner, käkar frukost, upp, knullar. Och sen checkar ni ut. Om du gör det, hon kommer bli nöjd. Ja. Du kommer få permis i en månad. Okay. Det är bara knulla, knulla, knulla! Knulla, Johan!